Hej och välkomna upp till Landvetter idrottsplats och mötet mellan Landvetter IS och Öckerö IF. En match som Landvetter måste vinna tycker jag för att ha en chans i tätstriden. Landvetter ställer upp med följande trupp idag. Linus Fröjd, målvakt. Dario Chamatian, vänsterback. Patrik Jakobsen, mittback. Sadik Belouati, högerback. Nico Vallaris, mittback. Johan Lind, försvarare. Effe Idrim, regista. Yasin Belouati, mittfältare, anfall. Hami Golestan, offensiv mittfältare. Fredrik Forsman, trekvartista. André Bismarck, forward. Noah Kibrom Gebreski, allround. Backo Löfgren, ytterforward. Maximilian Lindholm, anfallare. Patrik Olsson, målvakt. Marcus Lindqvist, idrottsmassör. Morgan Johansson, huvudtränare. Peter Strid, assisterande tränare. Mikael Jakobsen, lagledare och Altiallo. Linus Fröjd vid bollen och Landvetter försöker skapa ett anfall. Och killarna vid sidan av mig tycker till om Hami. Kungen är här. Var han kung sa ni? Ja, han är kunglig. Är han kunglig? Ja, tjoa. Och han är 35 år. Ja, legend. Legend. Ni bara fan håller på United. Farlig frispark som nickas tätt utanför. Ja du Hami, de tycker att du är kung. Och är 35 år gammal. Och nu är det väl bara kronan som ska sättas på verket idag. Yasin sprintar på och skjuter tätt utanför. Öckerö sticker upp i ett anfall. Nummer 10 vid bollen. Gör en stickare som är småfarlig. Och där Darre skickar den till hörna. En farlig hörna. Men Landvetter slår undan. Och skapar en kontring här igenom Bissen. Som löper på. Och får ut en boll till Forsman som tyvärr springer offside. Farlig frispark. Effe vid bollen. Får på ett jättebra skott där målvakten har besvär. Och PI är inne framme på returen men tyvärr så är det avblåst för offside. Öckerö är nya anfall. En fin nedtagning på bröstet. Bollen hamnar på armen på Yasin som protesterar. Och nummer 10 får på en bra skott som tar en ribban. Och där är det bara turen som räddar Landvetter. Men Öckerö springer upp i nya anfall. Och Lind rensar ut. Kungen vid bollen. Nummer 7, men här mister han den. Och Öckerö skapar ett anfall. Men där är den smidige Nico framme och rensar. Öckerö är nya anfall. Nummer 10 vid bollen. Får på ett skott som går högt upp. Darre vid bollen. Och här har han lite skoj med Öckerö-spelaren. Han lurar upp han på läktaren och köper korv. Hami vid bollen. Försöker pricka 15 nätmaskan men misslyckas. Och 0-0 står i halvtid. Andra halvlek har börjat. Öckerö försöker skapa anfall. Och regnet öser ner. Ett småfarligt anfall. Där Yasin får rensa undan. Nej, Sadik får rensa undan. Forsman med bollen hittar fram till Yasin som hittar målet och 1-0 i ett faktum. Här gick det undan må jag säga. Här hann jag inte med riktigt.
Riktigt snyggt av Farsman. Som uppe på och hittar en kanonboll till Yashin. Som sätter den kliniskt. Chippar den över målvakten och 1-0 i ett faktum. Forsman med bollen igen. Öckerö rensar undan. Men Landvetter tar tillbaka den. Effe vid bollen. Hittar till Bissen. Och här spelar man småtrevlig fotboll. Och här åker Hami, kungen, på en smäll. Och det gör ont. Om man får tro på bilderna. Effe vid bollen. Skickar fram den till Hami som gör ett underbart inlägg. Där Bissen är framme med huvudet och hittar Forsman och 2-0 i ett faktum. Ja, kungen vid bollen får på ett kanoninlägg där Bissen är framme och nickar fram den till Forsman. Och Forsman gör inget misstag. Och killarna gratulerar varandra och 2-0 i ett faktum. Landvetter är nya anfall. Bissen rusar på. Skickar den till Sadik och här håller han på att feppla lite, men han får ändå med sig bollen, men målvakten gör en bra räddning. Landvetter är nya anfall, men Öckerö bryter för tillfället. Och Landvetter tar tillbaka den genom Forsman, som under paraplyet gör en kanonvändning och tar tillbaka bollen. Och Lind försöker få på en avslut med misslyckas. Hörna Landvetter, Bissen vid bollen. En småfarlig hörna. Där Yashin gör ett akrobatiskt nummer och bollen går utanför. Skott tätt utanför av Öckerö och 2-0 står fortfarande. Effe vid bollen, han håller på att trolla med nummer 6. Och här kommer han lite på efterkälken och sätter dobbarna i en Öckerö-spelare. Och det blir lite tumult. Domaren har det gula kortet i handen och ska visa upp det för Effe. Men här är killarna på. Så domaren måste ta till en liten visselkonsert. Bissen vid bollen snurrar upp och får på ett bra inlägg. Där Bacco får en dubbelretur och målvakten gör en kanonräddning. Hörna Landvetter här med vid bollen. Bacco igen. Kämpar åt sig bollen. Mister den tillfälligt. Men får på en tå. Och bollen hamnar hos Hami och här drivlar han. Det är väl därför han kallas för kungen. Landvetter igen. Hami vid bollen. Hami igen. Smeker upp den. Och bollen hittar ut till Yashin som i sin tur hittar ut till Maximilian. Och Landvetter får en chans. Men bollen går tätt utanför. Inkast Öckerö och här blåser domaren av matchen. Landvetter vinner med 2-0. Det här var en väldigt viktig match. Velebit leder just nu serien på bättre målskillnad. Men Landvetter har ju kvar att möta Velebit i 2 matcher. Och nästa match, det blir Askim på bortaplan. Jag heter Rolf Olofsson och är listreporter. Hej då!